Jag heter Linda Ahlgren och tillträder som ny vd för Assembly. Jag tycker att det är jätteroligt med tillväxt och jätteroligt med människor. Och framförallt också att ta bolag och människor till nästa steg. Och Assembly, det är ett innovativt bolag, det är ett entreprenöriellt bolag med fantastiska människor. Så det ska bli jätteroligt att få vara med på just Assemblys resa. Och för mig som har jobbat mycket inom växande organisationer så är det här den perfekta organisationen för mig. Och i mina ögon så handlar allt om människor. Att ha rätt människor, att ha engagerade människor på rätt plats. Och sen så bygga den här kulturen som gör att vi utvecklas och växer tillsammans. Vi lever i en digital värld. Alla bolag håller på att digitaliseras. Och utvecklingen, den går undan. Allting sker här och nu. Och det finns väldigt, väldigt många olika spännande digitala lösningar på marknaden. Att sköta avtal med e-signering, det är en del av utvecklingen. Att logga in med e-legitimationer, det är en annan. Och vi som leverantörer, vi har ett ansvar att se till att vi har den säkraste lösningen för våra kunder som just är på den här digitala resan. Jag har erfarenhet av att arbeta inom just tillväxtbranscher. Jag har arbetat i Asien, i Kina, i Indonesien, i Ryssland i 10 år med just digitalisering. Och att växa just de marknaderna har varit en fantastisk resa. Sen när jag kom hem till Sverige så fick jag vara del av att växa ett annat startup, eller ett moget startup, till ett scale-up. Så just de två resorna i mitt liv har varit väldigt viktiga för mig och de är på något sätt en del av mig. Och jag hoppas nu att Assembly kommer att bli en del av mig nu när vi ska göra den här resan tillsammans. Det som jag ser fram emot att göra och det som jag hoppas att göra tillsammans med alla här på Assembly är just att växa tillsammans här i Sverige och även internationellt. Det kommer bli så otroligt roligt. Egentligen så tycker jag samma som dig, men jag blir så nervös. Men du fortsätter att säga. Men egentligen så tycker jag om Kalle choklad.